Och under tiden så ska jag visa er alla häftiga grimaser som ni har skickat in hit. Jag har i alla fall några av dem. Och då ska jag försöka se om jag kan härma dem. Och vad heter du? Alfred! Okej, då ska vi se. Två händer dör. Så. Och vem kommer nu? Ja, då ska vi se på alla. Oj, Allan, vilken läskig! Okej, då är det... Aha. Och sen är det... Oh, läskig. Okej. Kasper, han gör en klassiker. Tack, Kasper. Ebba, hon har en speciell... Okej, nu ska vi se. Man ska trycka ihop näsan. In där, ut med tunga. Mycket komplicerat. Nu kommer Edvin och Arvid här. Oj, oj, oj. Då börjar vi med dig här. Ska vi se öronen ut. Och här då ska vi se en liten tungvrickare. Mm-hmm. Och här har vi, nu ska vi se Ella. Jaha, tungan ut. Och nu är öronen. Är vi lika? Okej. Okay. Hanna, även här en klassiker. Som jag tror att jag ska försöka göra utan händer. Ingrid, ska vi försöka med det här utan händer också? Ja, det var lite svårare. Jag kommer att hjälpa till lite. Molly! Molly, okej. Okay. Jag har med tandköttet som ska visa sig här. Och så ska det vara sådär. Ja, det är jättebra. Morris, bra borstat hörni. Nu är ni klara. Nu ska vi bara se där då. Så. Hej, hej Morris. Och sen har vi Sunny. Har vi några fler? Och så har vi Vilgot. Då ser jag ju ingenting. Jag tror att det här är rätt. Och så Viola. Hörrni, tack så jättemycket för alla fina grimaser. Undra med en applåd. Tack för att ni skickade in. Det är så kul. Det går så fort med er så här på morgonen. Man bara ber om någonting och så swishar det in i inkorgen. Underbart.